heter Elise Mattsson, jag är 14 år och spelar Östersund Basket och just nu i Norra. Jag heter Mika Borg som är 15 år och kommer också för Östersund Basket spela i Norra. Vad är det roligaste med den här Micke Herkel-turneringen? Att träffa nya människor, spela matcher och ja. Jag tycker också att det är det roligaste. Jag är riktigt bra och sånt. Vad är det mest jobbiga med att vara på en sån här turnering? Ja, att det är hård konkurrens. Ja, alla är jätteduktiga. Ja. Det är många som kollar på en. Mm. Hur har det gått hittills? Hyfsat bra. Ja. Vi förlorade första matchen idag med 4 poäng. Ja. Vi var med en och förlorade. Okej, bra. Tack så mycket.